Okej, välkomna till Ämtamåla skola. Som då med samarbete av vår nya amatörteatriska skola under paraplyorganisationen Stjärnstoft har sin premiär här. En nybildad grupp. Så det är 1,5 år styrt. Då är det alltså premiär för amatörteatern i Karlskrona. Och då är vi på jordiskornas mark naturligtvis. Ja, nu ska jag tala om något som är väldigt viktigt för alla. Ifall det händer någonting och man måste utrymma här, då får man bara kasta sig genom fönstren. Och det här svarta plastkärade pappen för mörkningen, den sitter bara tejpad så den rycker man bara ner. Ifall det skulle hända, men det hoppas vi att det inte gör. Den här pjäsen utav Dario Fo heter ju då En målare kommer sällan ensam. Och översättningen är av Bertil Bodin. Låt oss nu uppleva detta. Nej, han sa varken ja eller nej.
Nej, jag kan just tänka mig. Ja, men det kan vi. Ja, kan ni hålla stegen här ett ögonblick? Jag har ett par ord att säga honom bara. Nej, men jag har aldrig hållit några stege förut. Ja, det är inte så svårt. Vi syns om en stund, fru. Adjö så länge. Ja, vad vill du? Vad har du inbillat, fru? Nej, jag såg just ingenting. Nej, hon frågade om vi kunde tapetsera och... Och jag visste inte vad jag skulle säga. Nej, du visste inte. Och hur många gånger har jag inte sagt till dig att vad de än ber oss om, så säger vi bara att ja, det kan vi. Men tapetsera, kan vi det? Ja, men kan vi måla då? Va? Kan du påstå det? Ja, det är inte typiskt, va? Alltså, första gången på en hel vecka. Som man är dum nog och ringa bud på oss. Och så ska du gå och förstöra alltihop. Lugna dig nu, Johan. Lugna dig. Nej, jag ska säga till frun på direkten. Var är hon? Ja, i andra änden av stegen. Sug i här. Så ska jag prata med dig direkt. Ja, men skynda dig på. Och dumma dig inte nu igen. Välkommen åter, fru. Jag har precis talat med mäster och han säger, jo, det kan vi. Ja, det är bra. Men är det inte bättre att du håller den här? Men om ni nu också är tapetserare, så har jag två på gardiner som ska tas ner och två på andra som ska sättas upp. Jag har tyg där ute. Kan ni klippa till? Självklart! Vi hemma lite varje, vi är just vad vi är. Men, säg mig, den här stegen, är den inte lite lång? Går den verkligen att få upp här? Om man sågar i tyden, eller om man ställer lite på snedden. Ja, kanske så. Ja, det där kan ni bättre än mig. Men vad priset anbelangar, det blir väl inte dyrt? Ni förstår, jag är änka och mina medel är begränsade. Ni är änka? Ja. Jag med. Är ni också en? Nej, jag menar enkling. Ja. Hur som helst, vad priset angår så är det nog bäst ni talar med mäster om det. Ja. Är han också enkling? Nej, inte han. Synd. Men hans fru är. Hans fru är enka, men efter sin första man. Ja, nej, han har ingenting med detta att göra. Nej. I som helst så kommer det inte bli så dyrt för det. Som ni ursäktar ett ögonblick så ska jag bara... Har du något, kära? God dag, herr Milvio. Hur står det till? Men säg, vad gör ni med den här stegen? Jag har varit på väg ner för trappan och... Så var den här som gav mig. Han frågade efter toaletten. Inte behöver ni... Men det fattas 1000 lire. Men var det inte... Ja, men du förstår, vi måste höja priset. Ni ser ju själv stegen här. Jag har anlitat en av stans bästa firmor. Det här huset ska bli ett riktigt smycke. Men, det är det väl redan? Om jag går i era kläder så... Skulle jag inte göra så mycket åt saken?
Det kunde ju förlora den här intima, trevliga atmosfär. Tänk, när jag kommer hit, så är det som om jag var ung på nytt. I min ungdom på landet. När jag upplevde mina första slag. Och det är smärtsamt att minnas. Åh nej, säg inte så. Jag kan själv säga att jag lever i mina minnen. Ibland är jag till och med rädd för att öppna fönstret. För att något som fortfarande lever här inne ska flyga ut och försvinna för alltid. Så därför öppnar jag så lite som möjligt. Ja, det känns ju faktiskt. Det här hade jag ju alldeles glömt bort. Det var ju kolossalt vad den ser levande ut. Ja, det liknar honom mycket. Det får man verkligen säga, för att vara en vaxdocka är det ju fantastiskt vad det liknar honom. Dessvärre är det ju ändå bara en vaxfigur. Åh, Giorgio, minns ni honom? Han satt alltid här. Ja, det var hans favoritplats. Ibland inbillar jag mig att han fortfarande lever. Och jag sätter mig hos honom. Och jag talar till honom i timmar. Och det är som om han hör på. Och som om han svarar. Åh, ni kan inte ana hur lyckligt det här huset en gång har varit. Det var det gladaste huset i stan. Men det får man väl säga att det är det väl fortfarande. Ja, vilket fint badrum ni har där uppe. Där skulle jag kunna tillbringa... Ja, jag menar att det är ju alltid ett fint badrum. Ja, ursäkta. Och tack va. Ja, nå, frun, vad var det som skulle göras här nu då? Ett ögonblick bara medan jag visar den här hän ut. Den här vägen, herr Milvio. Och jag glädjer åt mig att se er igen. Snart. Jaha. Och jag gör den här nu då. Aldo? Aldo? Var är du? Ante, men nu är han väck igen. Ja, hjälp. Ja, eller vänta, eller... Ja, törs man fråga, vad var du har hållit hus nu då? Ja, och vem har gett dig lov att gå från stegen? Ja, men jag har inte gått ifrån stegen. Aldo? Var är du, Aldo? Han är där uppe. Ja, här är jag. På min plats, förstås. I toppen av stegen som alltid. Nej. Ja, men är det möjligt? Och var så dum! Aldo, vad gör du där uppe? Kom genast ner! Nej, inte när du skäller sådär. Då kommer jag inte ner. Nå, nej men då låter jag bli och skälla. Va? Kom ner nu. Det säger du bara. Och så vet du att du ser sådär lömsk ut sen. Nej, tila på nu! Fy! Där är det! Det är som att få lust att gråta! Släck ljuset! Så att du ser det! Ljuset? Är du inte klok? Alltså, var inte barnslig nu, kom ner! Nej, inte om du inte släcker. Då kommer jag inte ner. Ja, jag släcker då! Vem är det? Var kommer han ifrån?
ursäkt, han. Ni har väl inte gjort det illa? Och det skulle bara fattas också. Så, ja. Ja, det är inte så farligt. Nej, då. Bara en liten smäll. Giovanni! Vi har slagit ihjäl honom! Du har slagit ihjäl honom. Får se. Vad hade han under stegen att göra? 7 års olycka! Där får jag se. Ja, det är hjärnskakning. Ja, det är inget att göra. Han är redan blek som vax. Vad gör vi nu? Giovanni, vi sticker. Sticker? Ja, du är fiffig du. Vad ska det känna till? De vet ju att vi var här. De hugger oss direkt. Alltså, vänta lite nu. Tycker inte du att han är lik någon? Alltså, jag tycker precis att jag har sett honom förr. Ja. Hade det inte varit för glasögonen och mustaschen så... Vänta lite. Sitt still. Nej! Sluta, Giovanni! Jag ska tillstå alltsammans. Det var jag. Ja, men nu ser jag. Nu ser jag vem det är han är lik. Ja, men det är ju dig. Så ryck upp det lite nu. Inser du inte vilken tur du har? Hur så? Vad är det för tur hon har haft igen någon som liknar mig själv? Ja, men det ska jag berätta för dig sen. Hjälp till här nu. Ja, den där vägen. Det finns ett badrum där uppe. Ja, du klär av honom kläderna och så sätter du på dig hans kläder. Ska jag knycka hans kläder också? Räcker det inte att de behöver rimma på livsstil? Ska de få ta mig för stöd? Jag är så lugn nu. När det bara är du som är död så kan de inte göra det dyft. Ja, men jag vill inte dö. Snälla Giovanni, jag lovar att aldrig mer att göra så. Ja, men håll käften nu då. Alltså, fattar du då inte ett dugg? Alltså, du tar hans kläder och sen så sätter du på honom dina. Ja, så låtsas vi som att det inträffat en olycka. Och då tror alla att det är du som är död och inte han. Aha! Och nu kan jag komma in olycksfallsförsäkring. Och inte jag, men familjen. Och vad de ska bli glada. Giovanni! Nej, det var... Nej. Den glädjen ska jag inte göra dem. Nej, för jag har inte tänkt att dö än. Då så, vad om du följer livstid? Ja, men hjälp mig nu då. Ge mig en hand. Jo, det var en sak till. Jo, det finns en rakhyvel där uppe i badrummet. Ja, du rakar av honom mustascherna. Och sen... Ja, jag fattar. Och så låter jag mina växa. Va? Hallå? Vad är du, hallå? Ja, här är jag. Vad är du, hallå? Ja, men på min plats förstås som alltid. Idiot! Men du sa att jag skulle ge dig hand. Ja, men vicka på här nu då. Nej, förresten. Jag gör det själv. Hörde du inte att jag sa att det finns ett badrum där uppe? Mm. Ja, och du rockar av honom mustascherna. Och så låter jag mina växa. Nej, idiot. Det fixar jag med hälsosamt. Ja, jag har inga fler dumheter nu. Alltså, jag är trött på varannan minut. Vad säger jag till dig? Nej, Giovanni. Lugna dig. Jag lovar att skärpa mig. Hallå?
Var är du nu igen? På min plats förstås som alltid. Mamma! Domskalle! Idiot! Mors, det är ni som är tapetseraren, va? Ja, det är jag. Ja, det var då på tiden att frun bestämde sig för att göra någonting åt det här mausoleet. Men, vad nu? Och Jojo, när du kom var det inte än? Jo, han var här. Ja, men så, ja, jag vet inte, han måste ha gått ut ett ögonblick. Gott. Prata inte i nattmössan. Det måste vara någon som har varit och hämtat honom. Jo, ja, nu minns jag. Jo, det var en av hans vänner som kom. Jag får hämta honom. En av hans vänner. Ja, frus vän, konservatorn. Ja, där ser ni, hon slänger ut pengar på den. Ja. Bara sin last. Å andra sidan får man ibland betala dyrt för sina nöjen. Men, säg mig den här som satt här nyss. Vem var det? Fruns man. Ja, hennes man. Ja. Flott kvar. Ja, för all del. Och riktigt skojar också. Så länge han levde. Va? Levde? Ja, för nu är han död. Då de har fått tag i honom. Olyckan. Text. Stackars frun, som hon har lidit. Hon är alldeles utom sig. Ja, det kan jag tänka mig. Ja, men ni förstår att det var ju en olyckshändelse. En välsignelse skulle man kunna säga. Himmel var det lov. Ja, för all del. Man gör så gott man kan. Ja, men missförstå mig inte. Jag saknar honom. Vi är allesammans hörde av honom. Men att för den skullen vill jag balsamera honom som hon ville. Vad ville hon balsamera honom? Ja, gudskelov lyckades jag övertala henne att istället låta göra en vaxfigur. En vaxfigur? Vad har han av vax, va? Ja, men att ha han här hängande sin på hela tiden. Det är äckligt. Ja, men ursäkta mig när... När dog han då, den här tingelsen? Jojo, 3 år sedan. Va? Alltså, dog han för 3 år sedan, den här Jojo? Ja. Ursäkta, jag måste svara. Ja, men då var det ju inte vi som hade gett honom. Hur tar jag mig ut? Ja, denna gången så kan du ta någonting att bekymra dig över. Nej, jag har varit så duktig. Ja, mycket duktig. Dumskalle där. Och hur i all världen kunde du låta bli och märka att han inte var levande? Ja, men det sa jag direkt att han var död. Ja, men vare sig han var död eller han var levande så var det en docka. Ja, en vaxfigur. Va? Ja, det var en avbild av fruns man som dog för 3 år sedan. Men då var det ju inte vi som hade ihjäl honom. Dess bättre i helvete. Alltså nu är det du som skyndar dig och hämtar ner honom och sätter på honom hans kläder. Och mustascherna. Ursäkta herr tapetserare, men det kom besök och så. Sitt still. För all del, frun, för all del. Det är inget ursäkta. Vad jag tankspritt. Jag glömde gardinerna. Ett ögonblick ska jag hämta dem. Klicka på nu. Vad har du ta för burken? Där. Men vad ska du med dem till? Jag sminkar dig som Georgia. Er mustascher och hela konkarongen. Varför det? Ja, vi har inte tid att hämta hit den riktiga vaxfiguren, så du får vara Giorgio. Sitt still nu. Nej. Ja, Gud nåde oss som flyr uppdagar helgerånet. Alltså, hon sopar ut oss som en par skithögar.
Och just med stålarna, just med jobbet. Sitt still nu. Se ni för va? Det stänker in i hela ansiktet på mig. Alltså, nu ska vi bara göra håret lite vitare också. Så. Hur tar jag mig ut? Ja, prima. Men glasögonen. Sätt på dig glasögonen, du har väl inte glömt glasögonen. Hur tar jag mig hit? Ja, prima. Ja, vänta lite. Alltså, Giorgio hade en tvär rynka precis kring munnen. Ja. Så, perfekt. Ja. Sitt still nu. Och rör dig inte. Och andas inte. Om jag genom näsan måste jag andas. Nej, inte genom näsan heller. Ja, men om jag inte får andas genom näsan och inte får andas genom munnen så... Ja, men håll käften då! Det skulle vara så nödvändigt att andas genom näsan. Det finns ju dykare som simmar kilometervis under vattnet. Är det ni? Jag skulle bara... Jag bara för att pröva, förstår ni. Jag såg att han hade fått... att ena mustaschspetsen satt snett. Ja, och då... Så ni är konservator också? Ja, det är faktiskt det som är min riktiga profession. Jag såg att han hade fått ett par fläckar och så... Ja, det var säkert välbehövligt. Jag väntade just en vän i den branschen, men om nu ni ändå är här så kanske ni skulle kunna få se vad ni har gjort med honom. Men... Ja, men hjälp mig då för fan! Ja, men du sa ju temat att jag inte fick röra mig. Ja, men sitt still då, din idiot! Ser du inte att hon kommer sig? Och andas inte! Så ja, andas nu! Andas duktigt, flum! Så ja. Oj, förlåt mig. Nej, förlåt. Själv. Jag tyckte precis att han var levande. Ni är den skickligaste konservatorn jag någonsin träffat. För all del, det var så lite. Nej, ni är en stor konstnär. Ni är en sann konstnär. Oj. Varsågod, ni har skänkt mig en kostlig gåva. Nej, jag kan inte det för mycket. Jag har ju bara dragit några penselsträck. Se så. De har ni verkligen gjort det förtjänt av. Ta dem nu. Nej, jag skäms. Jag tittar bort. Nåja, tack. Om ni absolut insisterar. Vad tog pengarna vägen som jag höll i min hand? Ge hit stålarna nu! Fallen aldrig, ge henne dina klöver. Ge pengarna den! Jag stryper dig! Men, vad gör ni? Det är en fluga på Georgios näsa. Attan, jag missar. Stå still! Nej!
Ja, men hör nu. De måste ha trillat under stolen. Ja, det är bäst att ni räknar dem så att ni ser att det stämmer. Oh, som jag inte skulle lita på en man som ni. Det ser man ju genast att det är en sann gentleman. Sånt tar jag aldrig fel på. Min Giorgio, han var också en gentleman. Kanske var det därför han inte hade någon tur med sig. Nej, men vad säger ni? Åh, oh, fina kvinna som ni. Är inte det att ha tur med sig? Åh, ni är allt för galant. Men det ska jag säga dig. Att jag har aldrig orsakat honom den minsta smärta. Eller den minsta sorg. Men det var han värd. För han var en underbar man. Intelligent och ovanlig. Se själv. Jag är snälla och vänder honom åt andra hållet. Jag tål inte riktigt hans uppsyn. Han var en tänkare. Han skulle minsann skriva en stor bok om de orientaliska kulturerna. Men han hann aldrig. Kan du se till att ingen kommer? Nej, men vad gör ni? Jo, du förstår att så länge Giorgio levde så var det han som hade hand om husets pengar. Och jag kan fortfarande inte låta bli att anförtro honom dem. Dessutom så finns det inget säkrare ställe. Ingen kommer på tanken att leta efter dem där. Nej. Där är de nog i säker förvar. Som i en bank. Åh, herregud! Klockan är redan 6:15. Jag måste skynda mig och ge honom hans insprutning. Insprutning? Alltså, vad då för insprutning? Jo, som jag berättade för er innan så är ju Giorgio gjord utav vax. Och det finns en massa insekter som är begivna på vax. Ja, mal och sånt. Och som jag inte hade gett Giorgio en insprutning en gång om dagen så skulle han blivit uppäten på mindre än en vecka. Ja. Eftersom Giorgio är av vax. Så måste ju han ha en spruta mot insekter. Och ja. Fint. Ja, så nu går jag och hämtar sprutan. Ja, just det. Eftersom Giorgio är utav vax. Så måste ju han ha en spruta. Vaxgubbe där, vad ger du mig för den då? Men som jag inte gjorde av vax så får du ta det. Nej, för min skulle jag härifrån ögonen böj. Du, vänta lite. Sitt still. Åkbrynt i lyxförpackning. Ett åkbrynt i snyggt hurra. En liten pingla i prakt och flaga. Det värdet av vackert skapa. Vilken vän? Ja, han den andra tapetseraren. Ja, han har varit i barnrummet en hel timme nu. Han är väl ännu sjuk? Sjuk? Han? Nej. Det är bara tanke på arbeta som gör honom sjuk. Jag såg det med den saken. Ja, det är samma sak varenda gång vi ska göra någonting. Så låser han in sig på badrummet. Och sen så ser man inte röken av honom med den dagen. Men titta, vad vår Giorgio är stilig idag. Vad har ni gjort med honom? Bara pippa till honom lite. Ja, men om ni är så duktig kanske ni skulle kunna ta hand om mig en stund också. Men himmel och pannkaka. Han ser ju rent ut att leva nu. Flytta på dig så jag får vara med och leka med honom. Ja, men då satt jag här först. Ja, men just där, för nu är det min tur. Krama honom inte så hårt, han kan ju gå sönder. Ja! Om han bara gick i bitar, den grobianen. Hör på henne, var du fortfarande svartsjuk va? Men sitt still, du har ju ner mig! Din satmara! Jag sa ju! Satmara på dig, ta tillbaka det andra! Sluta bråka nu! Den där persilen är väl ingenting att kivas om? Vad är detta? Samma visa nu igen! Ni borde skämmas! Hur många gånger har jag sagt till er? Gå genast upp i era rum! Ni får böta
Jag trodde att jag också fick böta. Nej. Ge mig ett handtag här. Ja, visst. Gärna. Ni förstår, jag måste skynda mig ge honom hans spruta innan det är för sent. För då blir det just en grann historia. Håll i honom nu. Strunt samma. Jag får väl ge honom den här istället. Varför har ni vänt på honom? Lägg honom som han låg innan. Ja, jag trodde kanske att det var bättre så här. Nej, nej. Vänta. Ja, så här. Nu ligger han fast. Jo, det var en sak som jag ville fråga er om. Jo, de där flickorna som var här förut, var de möjligtvis era släktingar? Ja, på sätt och vis. De är mina medänkor. Ja, när Giorgio levde så var de mina medhustrur. Alltså, Giorgios andra fruar. Alltså, andra fruar? Ja, jag förstår att det kan verka en smula underligt, lite... Ja, nåja. Men som jag berättade för dig innan så var Giorgio intresserad av den orientaliska kulturen. Och eftersom vi var fattiga så fick jag efter bästa förmåga försöka skapa en atmosfär som åtminstone ingav honom en illusion av att befinna sig bland muslimerna. Ja, som du vet är polygama. Polygama muslimer. Jo, jag tackar. Vilka muspolgamer. Ja, som du förstår så var det ju inte lätt att hitta fruntimmer som ville dela bord och ja, det där andra du vet med andra fruntimmer. Nej, det kan jag tänka mig. Men jag lyckades till sist. Och hur? Ja, jag köpte ett helt glädjehus. Ja, men då var de där flickorna som var här förut. Glädjeflickor, ja. Ja, det kanske kan verka lite anstötligt, men som du förstår så måste ju Giorgio få fortsätta med sina studier. Jo. Gör man inte för kulturen. Ja, och så säger man att de kulturella är slappa och fördärvade. Är de där? Jo, jag tackar, ja. Ja, men ta och håll i honom där så ska jag ge honom hans spruta. Ja. Aj! Oh! Aj! Aj! Ja, alltså sen hade ju turbulensen på marknaden det var som turbulens på fastighetsmarknaden så den här nya lagen du vet om bordellernas avskaffande så jag fick tag i ett hus riktigt billigt och till och med på avbetalning. Ja, så jag måste ju, de måste ju kunna fortsätta. Du vet, de vill ju stanna här som de sa till minnet utav Giorgio. Och jag måste ju... Mamma! Och de måste ju kunna fortsätta arbeta. För jag kan ju inte försörja dem gratis. Pappa! Ursäkta mig, jag står här och pladdrar och stör er i ditt arbete. Ni ska få lite arbetsro. Vi syns senare. Nämen, Simon. Vad har vi nu hamnat? Varför glor du på mig så? Är du arg nu igen? Det var väl inte så farligt. Du sa ju själv att det bara var en liten spruta. Och så står du här och hänger näbb. Ja, förlåt då. Jag ska aldrig mera göra så. Ja, om du ska ta det på detta viset.
Till Marocko. Ja. Balsamerar hon er för Marocko? Ja. Och sen lät hon sprida ut ett rykte om att jag hade omkommit i en olyckshändelse. Ja. Och alltihop bara för att hon skulle få ha mig helt för sig själv. Ja, men vad skulle hon med en mumifierad man? Ni känner inte kvinnorna, ni. Det hör jag. De är jordens mest egoistiska varelser. Och vad min hustru angår så... Hon är ett redet monster. Ja, tänk. Så här. Hon håller mig i 3 år. I 3 år? Men du blir mest balsamerad för 3 år än med. Åh, stackars dig. Lugn, inte det. Den insprutningen, den varar i högst 24 timmar. Ja, om inte hon ger honom en ny förstås. Som hon gjorde med mig. Varenda dag. Stackars Giovanni!
sitta här och hänga läpp i tre år. Det är det glasögonen där. Ja. Det är Nestes. Ja, hur så? Fint. Sätt på honom då. Ja, jag fattar. Vi gör en maxmiljö till. Ja. Nu är det min tur. Hämnden är ljuva. Och så ska vi bara lufsa till håret lite. Så. Men det var inte jag som nös. Det var han! Omöjligt. Omöjligt. Han är balsamerad. Ja, han var vara balsamerad eller ej, men nyser, det gör han. Jag ser själv. Thank you.
Tack så mycket. Ja, nu kan jag åtminstone röra på mig. Ja, ni förstår. Nyss så hade jag en sån besynnerlig känsla. Nästan som jag vore balsamerad. Ja, men säg mig. Var det min kollega som var här alldeles nyss? Vet inte. Jag sa till honom att han inte fick röra sig. Ja, jag ska gå och se efter om han möjligtvis... Ja, gå ni. Jag för min del rör mig inte ur fläcken. Flanita. Oj. Aj, katten! Där kom jag för sent! Vad har han nu tagit vägen? Gudskelov! Där är han ju! Nej! Här är jag! Nej, men vem var det? Och nu är han borta också! Var tog du vägen? Här är jag! Men tror inte jag låter mig sprutas! Herr Giorgio! Jag gör det ju för ditt eget bästa! Ja, det tror jag visst det. Giorgio! Vad tog du vägen? Ja, det säger jag inte. Giorgio! Jag ber dig! Hör på mig! Ja, jag hör, kära du. Ser du inte att jag hör? Giorgio! Sluta och försvinna på det där viset! Du gör mig galen! Det är ditt eget fel, kära du. Dina insprutningar tog koll på mig. Och det du ser framför dig är inte längre din Giorgio. Utan hans himmelska avbild. Det är inte möjligt. Jo, visst, min skatt. Så hänger det ihop! Giorgio! Förlåt mig! Nu kan du verkligen säga att du är änka. Nu kan du leva på dina minnen. Nå, dina mardrömmar! Förlåt mig, Giorgio! Det är för sent! Herregud! Tre Giorgio! Jag har svimmat! Hon är död! I med sig själv, va? Kall som is! Jo, det vore ju just nu. Men vad gör ni? Vad gör ni? Visa lite respekt. Hon är ju fortfarande min hustru. Ja, här är svaret. Hon har stuckit sig. Ja, svinhugg går igen. Nu är det hennes tur. Ja, jag blir balsamerad. Fint. Och min tur att roa mig. Jo, nästan lust att måla på mustaschen på henne. Nej, för guds skull. Tänk om hon nyser. Hur ska jag kunna tacka er? Jo, det finns ju ett sätt. Vilket då? Jo, eftersom vi är tre stycken Giorgio. Och Giorgio hade tre stycken andra kvinnor. Navotosim! Så tar jag mig in! Giorgio! Men du, nyss var du död. Och nu så är du tre. Jag bryr mig inte om det, nej. Herrens vägar är ogrundliga. Giorgio!
Ja.